Jasmin, premiären mot Hammarby fick du se från bänken. Efter det har det blivit två 90-minutare i elvan. Hur ser du på de här två matcherna du har spelat? Bra tycker jag, med de förutsättningarna vi har haft. Många nya spelare i backlinjen. Jag och Diego har spelat så mycket och tränat tillsammans. Så att utifrån det så har det sett bra ut. Med lite bättre marginaler på vår sida så hade vi till och med haft 6 poäng kanske istället för 2. Mm. Hur ser du på det samarbetet du refererar till med Diego Lugano? Jag tycker det har funkat bättre än jag har kunnat förvänta mig. Vi har inte haft så många träningar tillsammans, så vi går in rakt i hetluften och gör det väldigt bra bakåt tycker jag. Det känns stabilt. Språket är ju lite intressant. Diego pratar egentligen bara spanska. Hur kommunicerar ni, eller vet ni redan vad den andra ska vara? Vi skriker lite på alla möjliga språk och det finns lite fotbollstermer som alla förstår helt enkelt. Så att vi utgår från det. På söndag kliver kanske ni två tillsammans in mot IFK Göteborg i derbyt. Du har ju spelat en del Skånederbyn tidigare bland annat. Det här med derby, vad är det som gör att det blir lite extra? Det blir lite mer spänning omkring med media och allt möjligt, fans och grejer. Som du säger, jag har spelat Skånederby, det blir väl ganska likt här med Häcken och Göteborg. Så att, det är alltid roligt, men i slutändan är det 3 poäng det handlar om och det är inte svårare än så i fotboll. Mm.